Hej och välkomna, jag heter Henrik Albeskog och är analytiker här på Redeye. Idag gästas vi av Railcare och nytillträdde vdn Mattias Remal. Välkommen! Tackar så mycket. Tack. Ni släppte ju nyligen en rekordstark Q3-rapport som vi strax ska återkomma till. Men vill du först bara berätta lite kort om dig själv eftersom du är ganska nytillträdd som vd? Ja, precis. Jag kom in här i Railcare i mitten på februari. Så att, och sen här från med 1 oktober så har jag blivit ny vd då för bolaget. Tidigare kommer från Boliden där jag jobbat i olika befattningar i 16 år. Varav de sista 6 åren då som ansvarig för ekonomisidan på Boliden Gruvor. Q3-rapport som sagt, rekordartad försäljning och resultat tror jag. Kan vi gå igenom de olika segmenten bara så att vi får en förklaring. Vi kan väl börja med Entreprenad Sverige. Det kan vi göra. Och på entreprenadsidan så har vi sett, till skillnad från fjolåret så har vi i år kommit igång betydligt senare än vad vi gjorde under fjolåret. Och det beror på att de planerade projekten har lagts senare helt enkelt. I fjol var vi å andra sidan väldigt tidigt ute där vi kom igång redan direkt efter vår snösäsong. Och i år har vi som sagt, vi har kommunicerat det tidigare också, att vi har sett en viss senareläggning av planeringen. Så att det har gått bättre totalt sett här i Q3 än vad det gjorde för ett år sedan. Men totalt sett för året så här långt så är det lägre volymer. Ja, och om du blickar lite framåt då, vad kan du säga? Ja, framförallt det som har varit den stora sidan i år vad gäller entreprenadsidan totalt sett är att det har varit mycket spårbyten. Och den delen gynnar ju vår transportverksamhet eftersom där gör vi entreprenadtransporter. Däremot de förberedande arbeten har varit mindre. Vad vi ser nu till nästa år är att det kommer vara mindre av spårbyten och mera förberedande arbeten. Så att på entreprenadsidan så kommer det förhoppningsvis att bli högre volymer under nästa år. Medan det möjligen kan påverka då transportsidan negativt så att säga. Och entreprenad utland då, det är ju UK i huvudsak. Där går det lite trögt. Ja, där vill jag börja med att säga det att vad gäller England så har de en helt annan säsong än vad vi har i Sverige. Och det är viktigt att komma ihåg där att vi normalt i England så ligger planeringen av arbeten ligger under vinterhalvåret. Till skillnad från Sverige då vi har den delen under sommarhalvåret istället. Då. Så det här är viktigt att komma ihåg att säsongen har inte riktigt kommit igång i England. Så att nu går vi in i den under Q4 och även under Q1. Så förhoppningsvis så ska vi se högre volymer framöver där. Transport Skandinavien då, där går det för fullt? Där går det för fullt och det är ju det som sticker ut mest i den här starka rapporten. Vi har haft, som vi kommunicerade tidigare, har vi de här järnmalmstransporterna åt både LKAB och Kaunis. Och de har fortlöpt enligt plan, enligt vad vi har kommunicerat tidigare. Vad som sticker ut positivt är de höga volymerna entreprenadtransporter. Där vi har haft väldigt mycket transporter åt både Leonard Weiss och Infrakraft. Och det här gör att vi totalt sett får en rekordhög beläggning i segmentet. Och vad vi ska komma ihåg här också det är att själva transportdelen, järnmalmstransporter så att säga, den sker ju löpande. Medan de här entreprenadtransporterna vid spårbyten, de sker under säsongen för entreprenad. Och där har vi haft som väldigt mycket under Q3. Och sen då segment maskinförsäljning, hur har det gått? Ja, maskinförsäljning så har det ju inte varit några stora händelser under kvartalet. Vi har ju tidigare aviserat att vi har 2 maskinleveranser till Oram. Den ena var i Q2 och den andra förhoppningsvis sker nu under sista kvartalet under året. Så att det har inte varit några stora händelser på maskinsidan. Det vi ska nämna där är ju MPV:n. Att den har varit ute i drift så att säga, i produktion och det har gått väldigt bra. Den ska in här nu under hösten och vi ska fixa till lite ytterligare men den har gått över förväntan. Ni nämner också då etableringen i Asien. Förseningar? Ja, vad gäller Asien och kanske mer specifikt Hongkong så är läget fortfarande väldigt tufft när det gäller covid-restriktioner. Man har under lång tid nu haft väldigt långa karantänsregler vilket innebär att vi är i dagsläget uppe på 3 veckor. Så situationen i dagsläget är väldigt knepig och den omöjliggör nästan mer eller mindre för oss att sätta igång en etablering. Så här måste vi helt enkelt avvakta. Risken är för stor i dagsläget för att gå in där. Så vi måste avvakta och se utvecklingen. Förhoppningsvis så ska väl de förr eller senare följa övriga världen och lätta på restriktionerna.
Ja, det låter rimligt. Om vi tittar lite framåt här och ser på era utmaningar och möjligheter, vad skulle du vilja highlighta? Ja, den här satsningen som vi har på MPV är ju väldigt intressant och vi ser ju också att den skapar en hel del uppmärksamhet och det finns ett stort intresse runt den nya batteritekniken, inte bara i vår bransch utan även givetvis runt om i samhället och det märker vi av, så där har vi en stor potential ska jag säga framöver. I övrigt så verksamheten löper på tycker jag. Vi har som sagt ett väldigt starkt kvartal bakom oss här nu och som sagt nu gäller det att jobba hårt vidare framöver här för att även få igång alla segment så att säga. Men det går i vågor och det ska ha förståelse för och vi har också våra säsonger så att det ser bra ut. Det är onekligen. Ja, tack så mycket Mattias. Tack så mycket.